I norra Sverige, bland renar och fjälltoppar, finns det en golfare som inte alls kan fokusera på jul. Han vill ut på golfbanan och ha en massa kul. En drive och putt han vill få. Häng nu med och se vad Max hittar på. Någonting jag behövde börja på från fjol så var det ändå driven. Hatar det när det kommer snö i berg. Hatar det. Lite för mycket ner på bollen i fjol. Jag slår upp på bollen. Upp den i himlen. Ner spinner lite grann. Maximera längden och kontrollen. Lite fler. Okej, skorstenen där borta. Upp på bollen, Max. Upp på bollen. Där ska driven inte låta. Jag är rätt säker på att det där var ganska dålig kontakt lite. Ner på bollen till den. Okej, samma skorsten. Upp på bollen nu, Max. Kom igen. Okej, den går på en också. Den går på en också. Nu har vi en power fade rakt mot skorstenen. Kom igen, Max. Ja. Träningen är verkligen resultat. Helt otroligt. Kom igen nu, sommaren.